körde fasta innan. Ja, men jag... Exakt likadant. Ja, det är att det är hårt i mitten. I hjulet, ja. Ja, det finns inte en chans. Men sen när jag vinkade, ja, då trycktes hjulet neråt. Ja, jag måste nog framåt. Måste... Men backa in Adams maskin. Det är så jävla smart där. Ja. Dra i linan där så... Jävla mesar. Liksom, det bara fastnar ju. Jävla trams.
med vind. Jajamän, jag filmar.